Så här såg det ut innan. Och jag vill göra den lite mer så där va. Och precis innan operationen såg det ut så där. Så var lite större då. Och då jämför hur det ser ut nu. Jag satt och står där borta vid dörren så ska vi se. Så ser jag att den är fortfarande lite stel näsan, lite svullen. Om du står på sidan, sådär, kanske lite till. Men vi ser att du har fått bort knölen. Och tippen, det går rakt och så går det lite ut. Hela tippen lite mindre fast lite stel och lite svullen. Om du rynkar på näsan, det känns lite stel fortfarande, ja precis. Vi tittar upp och ser det ut där, lite mindre och sötare där och större på andra hållet. Vi gillar den sidan lite bättre va? Ja. Så det är egentligen bara att den är lite bulig där precis då. Men vi väntar, för det har gått 7 månader. Ja. Så den kommer bli lite mjukare och när du rör på näsan så kommer den vara lite mjukare och rörlig. Och du kommer få lite nättare allting på den då. Bra, hur känns det då? Jättebra, jag är jättenöjd. Det var kul. Det har ändrat utseendet faktiskt mycket. Alltså. Vi ser. Nu var du lite nervös innan där och du hade... Jo, men jag är jättenöjd. Ja. Jag rekommenderar Nackakliniken. Gustav, jätteduktig. Det ser bra ut. Men vi gör så att vi har en kontakt när det börjar närmast ett år. Ja. Och så gör vi en bedömning då. Ja, det gör vi. Ja, bra. Så bra. Tack. Hej.